Hej, jag heter Lisette Pagler och jag jobbar som skådespelare och musikalartist. Jag vill bara påminna om att syntolk betyder allt för människor som hör men inte ser vad som händer på scen och på bioduken. Och alla har rätt att ta del av kulturen fullt ut. Glöm inte det. Vi ses.